kritiska levande män finns det kvinnor som förråder och skäms. De hade ingen aning om vad de sa. Men de visste väl vad han varit när han var barn. Och så säkra var de på sig själv att de bara går där och myser för sig själv. För nu ska han få den jäveln och förstå. Tills de själva brister i gråt och förstod vad han var. Han var ju ett likadant barn som dem. Som aldrig fick vara med och berätta sanningen om något. För då fick han stryk. Av mor eller far. Och hur det än var. Inte ska de skylla på varandra. Som de vet att det var. För när det var barn och ungdomar. Och unga kvinnor och män. Som skäms för sig själv när de sa vad det var. Och vägrar ringa snuten när en grabb fann böna och bad. Ja, då vet ni väl själv vad han fick vara. Han fick lära sig att försvara sig bra. Men inte var han lyckligare som ni tror. Eller härmade honom och hans bror. Men nu ni vet vad ni ska vara. Vet ut för djävulen och sköter själva någon dag. Och i smedjan brinner en vän. Men för helvete, släck honom. Hjälp honom hem. Självklart var fruntimmer med raska och bra. De kastade sina hinkar med vatten och sen var det klart. Sen bar de honom hela vägen hem. Utan att han behövde böna och be så snällt. För de vet. Hjälper de en man så får de hjälpen tillbaks. Då visste de i skam att ingen jävel ljuger för dem idag. Men nu man förstår vad vi varit då. Inte fan vad vi sämre än vi förstod när vi var små heller. Men nu kan vi veta vilka vi är idag. Och sen håller vi samman och ser till att det här blev en riktigt god dag. För nu ska vi vara vänner. Män och kvinnor som varit offer. De vet att här går vi och solidariserar oss tillsammans. Men inte bekämpar vi varandra. Bara så ni vet det. Kram på er alla.